gott i mat? Estrella? Nej, jag menar... Estrella är gott i mat. Ja, men vad får vi för mat? Grillade havskräftsfärtar med potatischips, grillad kyckling med pommes crispes. Pommes crispes. Eller fyllda kotletter med varma grillchips. Får vi ingen potatis till? Estrella är istället för protatris. Estrella är... Nej. Nej, Estrella är mer än snacks. Det är gott i maten. Vem har sagt det? Estrella! Och vem är det? Snacks, baby. Så du har inte satt på potatisen då? Nej, jag har satt på Estrella. Estrella, ett lätt sätt att umgås.